Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Tjena! Ja, det är bra, tack. Det är bra. Tja, tja. Viktor. Bra namn. Ja, det är farsa. Tja, Viktor. Jag ska bara köra in bilen där. Om ni vill gå upp och så här runt till höger. Okej. Okay. Så möter jag. Jag ska bara köra in den i garaget. Absolut. Ja, just nu är vi alltså i någon form av gated community söder om Manchester. Mellan Manchester och Stoke. Och här bor Stokes första målvakt och det svenska landslagets första målvakt, för tillfället i alla fall, Victor Johansson. Och vi ska besöka honom, se hur det är här. Vi har ju aldrig varit ett gated community förut, det är ju ändå hoppligt spännande. Man bara jämför med hela vägen hit, hur brittiskt och engelskt det är och radus på radus, så kommer man bara från ingenstans in i det här. Men ja, vi ska höra hur han trivs i Stoke och var ser han sig själv i framtiden. Kanske i Premier League, kanske i Saudi, vem vet. Kul att du får komma. Ja, det är, ni är så välkomna, ja. Så vi får ta lite godis här om det är här på Halloween. Hur du visar sig? Ja, hur du? Det är alltså någon form av gated community i alla fall. Alltså, ja, men ja. Taxing körde ändå in genom grindarna så. Det var ju ingen som behövde släppa in oss. Nej. Det är ändå ett område där det är mycket fotbollsspelare. Ja, men det bor vissa runt omkring, det gör det. Ja. Sen är det, alltså, det är ett nybyggt område. Jag tror de hade AstraZeneca. Mm. Jag tror liksom det här området byggdes upp. Alltså just det här som är lite utanför Alderley Edge byggdes upp på grund av AstraZeneca. Att de skulle... Och liksom de som jobbade med det skulle bo någonstans och, ja, men och göra det bra för dem. Liksom. Ja. Det var de som var stora med vaccinet, va? Ja, exakt. Ja. Det var där. Han var i ditt kök. Ja. Det är inte jag som har städat. Nej, det är det att ta på mig, utan det är kök, va? Mm. Kök och sen en liten tvättstuga där bredvid köket. Så lite annorlunda från Sverige. Ja. Men det känns ändå ganska svensk. Ja, själva inredning och alltså liksom... Ja, med allt. Ja. Här inne i, vi ville få det så sen som möjligt. Ja, det är så. Ja, för att, ja, men speciellt för tjejen och dottern, att alla får känna sig som hemma. Ja. Om man vänder sig om då och tar på den här då. Vi har ändå, det är Nacka. Ja. Du är ju Stockholms bördig. Ja. Jag menar, för det får man ändå lov att säga att för de flesta svenska fotbollssupportrar, de som försvinner till utomlands som utlandsproffs väldigt tidigt, som du gjorde. Du var ju 16 år och nu är du 26, va? Du är född 98. Ja, nu börjar man bli gammal här. Ja, men så. Det är ju fortfarande ungdomar, ja, speciellt för år. Ja, men så är det. Men jag menar bara, man kanske inte har koll på den typen av spelare på samma sätt, om det är någon som kanske verkligen slår igenom i allsvenskan och sen flyttar ut som 21-22-åring. Nej. Och nu har du ju verkligen ändå fått... Nu vet ju alla vem du är på ett annat sätt. Ja, det måste du ändå känna av. Ja, men lite så. Alltså, det jobbar ju lite grann. Men sen har det passat mig rätt bra typ, när jag jobbar där i... Jag jobbar i tystnad, liksom helt tyst. Det var inget som skrevs, det var inget som gjorde något, utan jag kunde bara köra på. Alltså i Rotherham? Ja, alltså, men det började väl komma lite så där efter två och ett halvt år. Var det då ni gick upp till Championship? Ja, exakt. Så då gick vi upp och sen så började jag... Alltså, jag gjorde det rätt bra i början där på tredje året. Så då började vi skriva lite så, men det var inte... Det var inte värsta grejen. Jag kunde fortfarande liksom fokusera helt och sen blev det mer och mer, men man kunde ta det sakta men säkert istället för att det blev sån tryck i början. Finns det någonting i det som har känt så här, okej, nu passar det här av sig? Nu passar det för de här att komma hit? Nej, men absolut, så verkligen inte. Utan det är bara, alltså, det är kul att man har uppmärksammat samtidigt som jag trivs är det bra med att vara, ja, men ingen i princip. Nej. Det var väl vissa bajare som visste vem jag var, för jag var där när jag var liten. Men sen annars, utan det så var det ingenting. Nej. Jo, det passade mig väldigt bra, tror jag. Du har en väldigt stor TV. Den... Ja, men det är ju... Den kunde vara större. Den kunde vara större. Ja. En liten besviken. Ja. Ja, det är som det. Förlåt. Ja, det är inte heller så mycket att se egentligen. Det är bara... Det var ingen trappa ner till någon mancave med massa fotbollsgrejer. Det får vi nästa gång ha. Jag fick faktiskt, jag ska visa, krigat med ett skrivbord där inne i vardagsrummet. För att jag kände att det var min... Jag behövde min plats. Jag fattar. Och så här, köpte tjejen lite minikyl och lite allt möjligt. Ja, okej, vi har en PlayStation 5 här. Någon form av Nintendo-grej också. Ja. Och en, hur gör man det här? Det är bara att ta i lite. Ja. En Cola Zero. Ja. Vad spelar du? Lite allt möjligt. Jag hade ett himla gäng förut med när vi spelade COD. Ja.
så här, typ Gyökeres och ja, grabbarna där, ja. Ekdal, ja. Felix Bejmo. Jag menar, ni är alla 98-år. Ja. Ni är liksom ändå spelat ihop. Mm. Eller, ja, alltså, vi alla har ju spelat tillsammans, ska jag säga, i landslags fotbollar. Så när vi mötte varandra när vi var små. Mm. Men just, ja, men man får ju den där lilla kopplingen. Och sen, ja. Alla har ju liksom liknande, om man säger man tränar, kommer hem. Och sen gör man inte så mycket. Nej, precis. Nu är det ju annorlunda med... Med lille tjejer, ja exakt. Nu blir det inte så mycket spel, men det är ändå... Jag behövde... Men jag behöver stänga in mig, så får inte jag. Spelar du gitarr? Ja, men ibland. Löser du ett barréakord? Ja, ja. Men det blir mindre och mindre. Ja. Det var mer när jag var själv och sen tänkte jag, nu blir det prydnad istället när folk kommer. Vad lyssnar du på musik då? Oj, allt möjligt. Alltså, jag gillar mycket så här, The Beatles och John Lennon och så mycket 70-80. Ja, okej. Okay. Det var mitt favorit. Ja. Men sen jag lyssnar på allt, ja. Alltså, allt funkar. Sovrum. Mastern. Mm. Sen har vi köpt en säng till lillen, men man har aldrig sovit där än. Den är ju typ platsbyggd. Ja. Är det liksom gjort för det eller så? Nej. Men det är faktiskt jag som har byggt åt den, tror jag. Har du byggt den? Ja, jag tror det. Alltså byggt från eller var det, att, du har beställt, att du har beställt delar? Ja. Eller liksom, ja, nej, jag har inte byggt den från hand. Det går ju. Ja, vi kör toalett, bakgård och... Ja, det är ju fräckt. Ja. Ha, alltså, är det någon som har bott där inne eller är det helt nytt? Ja, det är helt nytt. Ja, det är så. Ja, ja. Helt nytt. Min trivs jättebra. Alltså verkligen. Det är perfekt för oss. Mm. Man såg ju ändå lite dyra bilar som man vill. Du blev inne i en BMW här. Ja, på plats med barnvagn och golfklubbe samtidigt. Ja, du spelar golf? Ja. Det finns ju mycket bra golf här. Ja, otroligt mycket. Ja. Otroligt mycket. Vad har du för handlägg? 8,7 nu eller något sånt här. Men jag har inte spelat, jag har inte rört klubborna som jag... Ja, det är så. Ja, det finns inget hit. Det är helt omöjligt. Ja, förstår du. Klippte mig idag för första gången på 3 månader, tror jag. Det går, man hittar inget hit. Gästrum. Ja. Så det är syran sover någon över och farsan och... Ja. Som är på besök nu då? Ja. Hur ofta kommer de? De kommer ändå rätt ofta. Ja. Ska du säga 6-7 gånger per år. Ja. Så det är ändå rätt mycket. Så nu har vi... Ja, ett hit. Vi gjorde såhär, typ Sigurds familj sover här inne och sen sover min familj där inne. Okay. Och sen behövs det 2 rum så får man ju dela, men det här blir liksom Sigurds familjrum och det där är min familjrum. Hur känner du med språk då? Om du ändå bott här sedan du var 6 då liksom. Vad är ditt första språk då? Ja, så första är väl alltid svenska. Ja, det är ändå det. Ja, men det är ju... Man tappar ord. Så är det ju. Ja. Alltså man tappar mycket ord. Ja. Man får sig ett skratt om som umgås med mig mycket för att... Ibland gör jag så här raka översättningar och det blir fel. Just det. Men för menar, det brukar ju vara så här klassiskt att om man börjar drömma på ett språk. Ja, det har jag gjort alltså 6-7 år nu typ. På engelska? Ja. Ja. Så det... Säger ni någonting? Alltså, ja, men det blir en omställning alltså. Ja. Det var häftigt första gången. Mm. Och då tänker man så att nu är det på riktigt liksom. Mm. Nu är jag här. Mm. Så att nej, drömmer jag på engelska. Ja. Som målvakt. Ja. Du är 86. Ja, 1,87. 1,87. Ja, passade det viktigt tror jag. Passade det. Ja. Det är Wikipedia som är 1,86. Ja, jag vet. Det är någon som kan ha någon tittare som kan gå in på Wikipedia. Det måste ju vara en bit under snittet. Alltså som målvakt. Ja, jag tror det. Jag tror vi snittet ligger där på 1,90 säkert. Ja. Det var väl värre förut. Då var ju alla, om man säger Isaksson och de här. De var ju, känns som nästan upp på 2 meter. Fanns det någon så här oro att man tänkte så här... Ja, men hur lång kommer jag bli, eller hade man gått till läkaren och de hade kollat på det? Typ. För det är ändå, alltså, du kan ju kanske inte bli, se om du hade stannat vid 1,80. Då kan det ändå vara tufft att bli målvakt på högsta nivån. Jag tror vi gjorde något test och sen var jag väldigt stor på den tiden. Ja. Alltså jag var ju långt före alla andra i min årskurs. Okay. Jag var säkert 1,83-1,84 när jag flyttade. Jag ska kräma ut några centimeter till. Ja. Kan du känna att, fan, jag skulle ha några centimeter till? Nej, inte längre. Förut, absolut. Okay. Men jag tror jag utvecklade andra delar, liksom explosivitet och ja, men lite sådana grejer som ändå hjälper till att få de extra centimeterna. Och sen, alltså, mer och mer i tiden, alltså, ju mer tiden går så ser man så här att du kan vara 2 meter och inte komma på ett inlägg. Mm. Samtidigt som du ser, men om att det gäller bara att våga typ, så spelar det inte roll hur långt det är. Ja, för att sätta den så ska jag ändra ett kaffe. Ja. Och med mjölk, hur visste du det? Ja, men jag hade ju bara känning. Ja, jag ser ut som mjölk. Det finns ju typ ingen som började som målvakt. Var du någon form av mittfältare eller någonting och så var du för svag och så fick du vara på den där stolpen? Eller? Nej, alltså, det hade klart. Ja. Jag började vara målvakt. Ja. Och sen skiftade det lite som jag på 5:an när man skiftar mycket. Och sen 7:an så satte farsan mig som anfallare.
och sen som mittback. För då visste jag sen så här, vad skulle jag vilja höra som en mittback från min målvakt. Men du flyttade ändå hemifrån från Sverige så pass tidigt. Ja. Hur gick hela den processen till? Alltså det enda jag fick från min, då var det min far och mor som sa att du får inte, jag vill inte att du går till en stor klubb. Alltså en stor, stor klubb. Nej. Typ som Arsenal eller, alltså något, det får inte hända. Nej. Liksom. Utan du ska du gå så ska du vara till en mindre klubb. Med tanke på, ja men just det, mindre stad och, ja. Och lite sådana saker. Och sen var det att du ska klara skolan. Mm. Så går du inte ut nian då får du inte flytta. Nej. Så då var det liksom, då fick jag ta hjälp av lärare och så jag var inte dum i skolan men jag var inte, ja det är svårt att sitta still. Ja. Jag var väldigt så upp och springa och... Ja. Men vad hade du gjort då med fotboll? Jag vet, jag hade blivit polis tror jag. Okay. Polis eller brandman. Ja. Gått på Bayern. Gått på Bayern. Ja. Ser du ändå att så här, ja, det vore väl ändå kul i framtiden att skriva på för en klubb i London eller södra Europa där det är lite mer varmt och skönt och fint kanske? Ja, alltså... Jag har sagt, så länge familjen trivs så är jag glad var som helst. Ja. Så länge de säger att men, vi trivs jättebra så är det, då är det ingen stress någonstans. Ja. Alltså, det är det viktigaste för mig, sen allt annat kommer på, alltså, på andra plats. Sen tål ju inte jag solen jättemycket heller. Nej. Det är det bästa, alltså så. Det passar det. Så att, jag hoppar knappt på mycket D-vitamin. Man fattar ju att du inte ville hoppa ner till League One igen nu när Rotherham förlorade. Och så har jag förstått också att det var ändå att klubben betyder väldigt mycket för dig. Inför den sista omgången så köpte du ju 600 bärs eller pints till den lokala puben typ utanför arenan sådär. När du lämnade, hur gick det till? Alltså farsan hade vi kommit i, när han hade varit över och druckit bira så hade han väl hittat den puben och lärt känna ägaren på något sätt. Mm. Så att jag fick ägarens nummer och så skrev att ska jag komma in och snacka liksom. Mm. Och sen sa jag att om jag betalar för 600 så får alla ta varsin öl liksom. Mm. Och sen trycker ni ut allt som behövs om det finns kvar. Ja. Men var det en nota som du ändå kände, ja men den sved ändå lite liksom? Eller nej, alltså så mycket de har gjort för mig så var det inte, nej. Alltså, för jag frågade liksom. Alltså jag hade kunnat köpa 6000 euro under och så, det var inte, pengarna var inget, alltså så mycket som de har gett mig så var pengarna i det minsta fokus om man säger så. Ja. Alltså det var, nej, det är de som har gett mig grunden till allt. Så vad är Stoke för klubb idag då? Vad är ambitionen? Målsättningen är just att ta oss upp igen. Mm. Sen har klubben haft några alltså, svåra år på alla sätt och vis. Men nu lite ny förvärv och sen, jag vet inte, vi alla tror på det liksom. Fått en ny tränare nu som ja, vill spela fotboll, fin fotboll. Mm. Spansk tränare som vill ha ja, men, typiska spanska ja, spelsättet kan man säga. Mm. Men det är, samtidigt så är det en process, att det kommer inte hända över natt. Utan det, så det kan säkert ta en säsong, en annan säsong innan vi allt sitter som det ska. Mm. Men när det väl sitter så har vi en stor tro på att det, ja, men det, vi kommer liksom med att fightas i alla fall. Mm. Och Stoke och Britannia Stadium och hela den biten, är det tuffare än andra? Men alltså det är verkligen, det är skillnad för att det kommer in liksom från mina hörna så blir det liksom, det blir otroligt blåsigt. För att det är liksom öppet? Ja. Mm. Yeah. Så att, ja, alltså det regnar faktiskt otroligt mycket här, det måste jag ändå säga. Så att det kanske ligger något i det. Ja. Alltså, absolut. Landslaget då? Mm. Du är Sveriges nummer ett? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså då, nej vänta, bra om det där, vi får ta om det där. Men, nej. Men du har i alla fall fått chansen nu då, ja, med Nations League-kvalet och sådär och gjort väldigt bra prestationer. Hur, jag menar, det var ju väldigt mycket snack i alla fall om man följde media inför första matchen här då, när Robin var borta. Om det var du eller Jakob Lina Zetterström som skulle starta matchen. Mm. Hur tätt inpå liksom, fick du veta att det är du som kommer stå? Kan det ha varit en dag innan? Okej. Okay. Så kom man väl och sa det. Mm. Men det hur var känslan innan? Var det så att du tänkte såhär, jag känner inte, jag ska ha den här liksom? Eller kändes det verkligen såhär 50-50, det kan vara Jakob som står? Jag tyckte det kändes som 33%, alltså det var verkligen, när jag gick ut och med och sa att det är 33% chans så menade jag genuint att det är 33% chans. Okay. För Kribbe hade gjort det fantastiskt bra, Jakob hade gjort det fantastiskt bra, och sen hade jag också gjort det bra, så det var verkligen, det var öppet. Mm. Så nej, jag var jättestolt och jätteglad när jag fick chansen. Men sen är det ju, alltså vi målade, vi är en tajt grupp. Så att vi stöttar varandra, så det var inte så att man går runt och för sig själv och bara nu ska jag ha det, utan det är, man är stöttande och sen nu fick jag chansen och sen ja, de stöttade mig och var helt fantastiska. Mm. Nu har ju inte Jonas Thomasson varit på posten så länge, men ringer han ofta eller
någon varje på besök typ och kollat matcher eller hur har den biten sett ut? Nej, jag snackar mest med Mats som är målvakt. Och sen är det Jon Dahl Ring såklart. Ja. Men Mats är väl... Är han arg om man säger Jon Dahl? Nej, det tror jag inte. Nej. Det tror jag inte. Jag säger alltid Boss eller Gaffa. Ja. Jag vet inte, men det är ju sån grej i media för han heter ju Jon Dahl Thomas. Men alla vill säga Jon Dahl. Ja, jag vet inte. Det är så. Ja. Nej, men jag håller mig bortsett från den diskussionen. Jag säger alltid bara Boss. Ja. Han är Boss. Ja. Förstår du vad han säger då? Nej, man pratar engelska. Han pratar bara engelska. Ja. Så det är, annars hade jag alltid svårt. Så. Ja. Danskan inte supervasta. Nej. Och det är ändå Hammarby klubben. Alltså ja. I Sverige. Ja. Farsan går alltid runt med Bayern 3 liksom. Ja. Så det var att jag var liten också. Ja. Och sen gick jag på, jag gått på alla matcher jag kunnat när jag var hemma. Mm. Och kolla varje match när jag är här. Så att det finns bara Bayern här. Finns det i det någon gång spela för Hammarby eller? Ja, absolut. Ja. Absolut. Så vill jag vill inte komma hem för att komma hem. Utan jag vill ändå göra det så bra som möjligt. Ja. Men nu vill jag fortsätta köta på och se hur långt jag kan ta mig här ute i Europa. Hörde sig Micke Hjelmberg för här i somras ändå när ni fann ju under Rotherham innan det gick till Stoke nu där vi idag. Har det funnits någon kontakt? Ja, men jag och Micke, han var ju min tränare när jag var liten. Ah. Så att vi ändå, alltså vi skriver ju inte hela tiden, men vi hörs av liksom födelsedagar och lite sånt. Och sen är det mycket på Årsta. Mycket vänner som jobbar inom akademin. Och, så att varje sommar så är jag där alltså 10-15 gånger minst. Och bara surrar och... Ja, men där, jag gillar att vara där. Det är som ett andra hem, kan man säga. Ja, det är ju mörkt. Men vi tar oss ut i alla fall. Ja. Här är den lokala puben. Ja. Det var vi som käkade, jag och Kobo och Jalle. Ja, ska vi ta en liten kik här? Ja, det tycker jag. Ska jag leda? Ja. Ja, nu har Victor Johansson gjort det Victor Johansson är bäst på, eller kanske efter att stå i mål och rädda bollar och köpa in bärs till fansen. Han droppade av oss här på den lokala puben och tog in lite öl innan han var tvungen att sticka hem. Han hade trots allt besök av både familj och vänner, så vi är väldigt glada att han trots det tog sig tiden. Nu väntar bara matchen på lördag som vi ska gå på, som såklart har spelats när det här har släppts. Men jag hoppas verkligen att Stoke inte har släppt in ett enda mål. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934.